Ja, välkomna tillbaka. Nu ska vi prata om någonting som jag tror väldigt många människor kommer att drabbas av. Förkylningar, och med dem följer hosta. Och med det kan man drabbas av någonting som jag har varit med om flera gånger, nämligen lunginflammation. Och allt det här är lite svårt att avgöra. När ska man söka hjälp och hur, vilken typ av hjälp ska man få? Jag kan bara säga, innan vi ska gå in på och titta på den här kolungan som ni såg i bild, så ska jag presentera Carl Gustav Kjölbäck, som jag har fått hit också, som är överläkare på lungkliniken vid Karolinska universitetssjukhuset. Ja. Men nu, Stefan, nu ska du... Du har haft med dig den här i din rygga. Ja, det här är en kolunga som du fick med dig. Och vi vill ju titta på hur ser det ut inuti en lunga. Ja, det kan ju vara intressant. Den man får en uppfattning om. Den här är ju ungefär dubbelt så stor som en vanlig människa. Och det var ju vegan-tv idag, men det här är från ett slakteri. Direkt från ett slakteri. Ja. Så att det är ju något, inget konstigt med det. Men här ser man då runt här. Så man kan titta med kniven, så ser man runt här att det... Märker ni att det är rätt tajt här? Ja. Och det är omsluten av en tunn, tunn, väldigt seg hinna som vi kallar för lungsäcken. Okay. Och den ligger här, och den ligger egentligen normalt sett i två lager och går emot varandra, så man kan andas. Och däremellan finns ett tunt, tunt vätskelager som gör att det är lite konstigt att man kan andas så bra utan att det så att säga skaver. Men det här är en fantastiskt fin mekanism som kroppen har utvecklat. Ska du skära den här, får vi se hur den ser ut inuti. Och sen här, om någon undrar vad det här är, så är det liksom, det här där stora luftröret går in, så fyller man upp. Och då går det ut i små, små, små bitar, små, små rör ut till ända ut i botten. Och börjar vi här längst in här, så skär vi... Hjälp, nu får jag ta i den här. Och då ser man här. Och tittar man in i här... Det är precis någon slaktarkunnig. Men här ser man då, här kommer de här luftrören ut på den här nivån och går ut. Och de delar sig som ett stort träd, alltså ett väldigt stort, små, mindre och mindre när man kommer ut. Och tittar man in här, ut på de här små, som syns, inte syns så mycket, det är små, små luftblåsor som finns. Och som går man, heter alveoler. Alveoler, det är så vackert ord. Lungblåsor, ja det är det faktiskt. Jag tror det har också någon vacker betydelse på latin, vilket... Du kan väl säga, medan du skär där, Carl Gustav, du kom in här och berättade att en människolunga, om man vecklar ut den, är stor som en fotbollsplan. Ja, om du vecklar ut ytan på de här fina alveolerna. Så är det som en fotbollsplan. Ja, det är det. Och det är ju för att gasutbytet, alltså mellan blodet och luften, ska bli så effektivt som möjligt. Så att vi behöver ju bli av med kolsyra och andas in syre, kort sagt. De är ju så små här. Det är därför, om man tittar på de här, så är de så väldigt små, de här, så man kan ju inte se dem med blotta ögat i det läget. Mm. Men de ligger här inne i de där små, små blåsorna. Mm. Ja, spännande. Det är alltid så kul att få se hur det ser ut inuti, för det gör man inte så ofta. Vi kan väl, medan du går och sätter dig, titta på en människolunga inuti också. Det är en så kallad bronkoskopi, där man går in och filmar i en människolunga. Och du får berätta här. Ja, där delar sig alltså själva luftstupen i två delar. Va? Det ena går till höger, det andra till vänster lunga. Och sen delar sig den så kallade huvudbronken i sin tur då i en som går upp till ovanloben. Den har vi redan passerat, och sen underloben. Och det här är på höger sida, finns det tre lober då. Det ser lite olika ut på höger och vänster sida. Mm. Och det, man går ner, det där ser ganska skäligen normalt ut. Lite slem där nere kanske. För om det inte ser normalt ut, är det väldigt rött eller igensvullet? Det kan vara rött. Framförallt så använder man ju när man ska diagnostisera och ta prov på tumörer. Ja, just det. Och det syns ju liksom. Det är då man använder den här tekniken? För det. Ja, det är det vanligaste. Sen där är lite glasklart slem faktiskt. Mm. Spännande, och det är det man försöker man hosta upp. En rejäl infektion till exempel går då är det rött och så vidare. Och varigt, kraftigt. Och det kan se förskräckligt ut. Kristina, bara först, till dig kommer man ju så kallat första ledet, eller vad man kallar det för. Och då kommer man med en hosta, och man har hostat, tycker man, alldeles för länge, kanske i tre veckor. Men då brukar du säga att det är normalt. Ja, alltså det beror på så många faktorer faktiskt. Utan det viktigaste är ofta hur patienten beskriver den här förloppet av den här förkylningen. Hur det började, om det har varit feber, om man har exponerats för några andra som har varit infekterade. Om man tycker att det är tungt att andas. Det är en liten helhetsbild egentligen. Mm.
Så att, sen kan jag ta hjälp då med att jag kan ta en snabbsänk, jag kan ta ett prov bakom näsan. Jag då kan... ser man om det är en infektion som Ja, då får jag en hint i alla fall och så kan jag ju odla också. Så att, lungröntgen gör vi ju inte så ofta. Sen lyssnar jag naturligtvis med den här. Och då skulle jag vilja säga, lite svära i kyrkan här. Det här är ju ett stetoskop som läcker. Det här är väl det barn håller på med hela tiden. Ja. Jag skulle säga att så enkelt tror inte jag att det är att upptäcka till exempel en lunginflammation. För jag har varit med om att det inte var så att jag insisterade på en lungröntgen. Vilket gjorde att man såg att det var en lunginflammation. Så jag frågar er, hur lätt är det att höra att det är en lunginflammation? Nej, det är ju inte så, jag håller med dig, det är inte så lätt. Va? När det gäller hosta så tycker ju vi, du pratar om lungröntgen, och då tycker ju vi från professionen att man bör göra lungröntgen kanske lite oftare än vad som görs idag. Va? Vi väntar kanske. Vi har ju bra resurser där jag arbetar, jag kan jag droppa in röntgen. Om jag är misstänksam när jag har lyssnat och så perkuterat och hållit på lite grann. Jag liksom gör så här och hör om det låter som luft eller som ingenting. Det är lite kul att göra det. Men då i alla fall så är det så att du tycker man ska göra lungröntgen oftare än vad man gör idag. Ja. Och du säger att man har bra resurser hos dig, men det har man inte överallt, utan där måste man stå på sig, tror jag. Vet inte. Men det är nog riktigt så, men det får man inte. Det är lite grann fallit ur bruk att göra lungröntgen. Det är lite synd, va, eftersom man ganska snabbt kan se. Ja, det är en väldigt bra metod faktiskt i mycket, och det är bra för att upptäcka till exempel fråga. Tumörer och för annat. Att det inte bara är en lunginflammation. Nej. Som man dog av förr, men med antibiotika så klarar man ju det ganska bra. Men det är väldigt viktigt att man då har något mer än, som du säger, tre veckor och så vidare. Man måste ta reda på alla faktorer, så det ringer någon klocka att det här kan vara någonting innan man gör. För att annars skulle det bli väldigt många röntgen. Men så fort det är så att det är någon som kommer in och har, som man bedömer som en lunginflammation till exempel, och man säger det, och det gör väldigt många, så får man antibiotika, du har haft en lunginflammation, och så kontrollerar man inte upp det. Nej, för det är viktigt, man går tillbaka. Det är där man måste vara väldigt noga med att kolla. Och stetoskopet, även om det så att säga inte är helt säkert, så har man en stor lunginflammation, då hör man det tydligt. Jag träffar ju på väldigt många sådana, jag jobbar internmedicin och så vidare, då lyssnar man och hör. Vad hör du då för något? Nej, man hör att det är ett nedsatt andningsljud, det kan låta lite på ställen, trots att de inte är astma som det. Så det är en massa sådana speciella ljud man har hört, men det är svårt. Det är inte alla gånger du ser, så det är ju inte på något sätt. Man kan höra att det kan vara någonting, men man kan överhuvudtaget inte utesluta någonting. Men Carl Gustav, då, mot det där, men du tycker ändå att det är ett bra sätt att upptäcka tumörer, för vi ska prata om lungcancer som det är det, va? Eftersom de som råkar ut för det här är ju ofta riskgrupper. Va? Det är ju ofta rökare, och man har kanske ofta KOL-sjukdomen. Och där är ju chansen eller risken att hitta något mycket högre, va, än om det kommer in en person i 35-årsåldern som aldrig har rökt och så vidare. Va? Som kan så också att, ha en... Så att det blir ju då mer en sinkadus att man upptäcker. Ja, va? Så det är ju inte så att lunginflammationen är en tumör, va? Utan det är ju det att man röntgar riskgrupper. Men finns så det att, någon vetenskapliga studier som visar att om man har haft flera lunginflammationer att man då är mer disponerad, som det heter, att man har lättare Nej, att få lungcancer? Nej, det tror jag inte. Jag vet inte faktiskt. Men det är jag tror därför att man går dit och så ser man det här också. Precis, det är det jag tror. Och ska du upptäcka till exempel lungcancer i tidig stadium, så är det väldigt, är man väldigt beroende på att det görs en lungröntgen. Mm. Av kanske en annan anledning. Jag tänker också mot röntgen att man ska gå och göra det. Nu säger Stefan är rädd att alla skulle börja springa nu och vilja ha en röntgen. Men mot det talar ju det här med strålningsrisken. Ja, precis. Alltså, det fanns ju en period där man egentligen väldigt sällan skulle röntga precis initialt när man började med behandling. Men man skulle alltid göra efter 6-8 veckor för att se att allting var rent. Mm. Så var det ju ett tag. Men precis som du säger, då, så fort det är någon risk personer, det har varit rökning, asbest, ålder, inga infektionstecken, andfådd, det finns många signaler, då är det ju ingen tvekan. Mm. Då är det alltid direkt röntgen, och då är strålningsdosen ändå ingenting man tänker på. Mm. Men någon som är kanske en lite yngre person som inte är så påverkad av det här, där kan man göra lite att man tar och tittar att allt har gått över. Mm. Man har hört mycket på lungorna. Man kan ju påpeka just det, att det vi har som invärtesmedicin, där vi verkligen får se många av de här, för de kommer in, som du säger, väldigt svårt att
differentiera på en äldre person, även på yngre ibland. Är det här en hjärtsvikt, är det en KOL eller är det en lunginflammation? Eller då i värsta fall en cancer. Där röntgar man när de kommer in en gång. Och, men det här är ju med sjukhusets resurser och när vi är där. Men det här bör man ju också tänka på hos folk som kan gå hem. Idag är det ju så få som läggs in för att det finns knappt några platser på sjukhusen. Och det är också ett problem som faktiskt troligtvis beror på det. Men då det man gör som kutym och tycker rutin, har man sett ett litet infiltrat så vet man inte i den här, eller hur? Det vet man inte om där kan det möjligen finnas en tumör. Då ska man som regel alltid 6 veckor efteråt röntga. Det är jätteviktigt för man måste titta. Det går inte att skilja på en tumör och det där lilla som vi kallar för infarkt, det vill säga en liten fläck då som finns upp. Men vad säger du, Carl Gustav, då? Att man är 35 år och inte rökare och att det kan finnas en tumör där inne. Hur upptäcker man det i så fall? Ja, det är ju en väldigt ovanlig situation, det måste man ju betona. Även om det finns vissa tumörformer som är... Men det var du som tog upp att där kan det vara verkligen svårt att hitta. Ja, det är ju förstås. Va? Inte minst för att en sån person inte blir röntgad. Liksom. För man tror inte att det är någonting. Va? Och totalt sett är ju det en väldigt ovanlig situation. Men att gå och dra på en hosta mer än 6-7 veckor som inte blir bra och var lite andfådd och så, är det, tycker du, någonting som man bör se upp med eftersom du tycker att man röntgar för lite? Ja, det tycker jag absolut. Mm. Alltså, vi har ju sagt att om man hostar mer just än 6 veckor så bör man väl göra det. Sen kan man ju undra då vad man ska dra gränsen så att säga, då, på. Ska det vara barn och så vidare? Va? Men det är väl en god tumregel så att göra det. Vi ska prata om lungcancer alldeles strax. Ni ska föra en väldigt stark historia. Det var rena turen att den upptäcktes, den här cancern, i tid. Men jag skulle säga i USA till exempel, där har man börjat screena som man gör med för att upptäcka bröstcancer och man pratar om prostata och så vidare. Men det är man inte alls inne på i Sverige. Ja, alltså... det finns ju inget samhälle jag vet som så att säga verkligen aktivt screenar befolkningen, utan vad som har gjorts är ju vissa vetenskapliga studier då, där man har gått in, och då har det ju visat sig att lungröntgen för att upptäcka väldigt små och väldigt tidiga tumörer är inte den bästa metoden, utan det är datortomografi, skitsröntgen. Så att det finns flera sådana studier gjorda, och värdet har väl inte varit så där enormt. Det beror på vad man ska titta på. Men ofta är det ju så att man försöker bedöma om så att säga, överlevnaden ökar i en större befolkning. Det har inte varit gett så bra resultat faktiskt. Sen pratade du och jag, Stefan, om magnetröntgen, säger många. Men det heter magnetkamera för att det inte är röntgenstrålar. Det är väldigt dyrt idag, men det är någonting du tror kommer i framtiden bli vanligare. Ja, alltså man har den här strålningsrisken som man pratar om. Och på det viset så är det ju mer enklare att kanske den där rädslan som ändå finns. Många av oss som har varit i utbildningen vet om att man ska inte röntga någon onödan. Och när vi blir billigare att köra magnetkamerorna som vi kör, så blir det naturligtvis lättare, tycker jag, att ta det beslutet, vilket kan vara en fördel. Och det blir billigare och enklare. Så att där tycker jag det är väldigt bra att ha baktanke i det. Men sen tycker jag också det är väldigt viktigt att med lyhördhet och klinisk erfarenhet och kunskap så kommer man väldigt, och i den här bedömningen, när ska man röntga och inte röntga. Och precis som du säger, gärna en gång extra om man är minsta tveksam. Så skulle jag vilja säga. Men om det kommer in en patient till dig, Kristina, och är lite påstridig och vill verkligen, vad gör du då? För det är kanske de som man just, antingen de är lite hypokondriska eller också så... Nej, men då är det jätteviktigt, tror jag, att lyssna på det. För det är signaler ändå. Då tycker jag absolut. Man kan ju inte följa alla sådana där infall. Om det kommer en person som dyker upp gång på gång. Hypokondriker till exempel. Ja, visst. Det är hälsoångest. Och det finns ju mycket sådant man kan läsa. Men du lyssnar ändå på att man kanske kan sin kropp bäst. Ja, men det gör jag verkligen. Jag tror att det har jag lärt mig när jag har sett framförallt på akutmottagningen när en patient har kommit för tredje gången för någonting som man inte har förstått. Nej, det är
då är det inläggning. Mm. Ja, det är väldigt viktigt att man lyssnar på folk. Det är en signal. Alltså, ja, det tycker jag också. Och det gör man kanske för dåligt idag. För jag tror det. Alltså, man träffar på, ibland kommer människor till oss som säger det. Ja, jag har fått tjata i flera månader på att få den här lungröntgen gjord. Alltså, trots att och så vidare. Och till slut gjordes den och då visade sig att det var någonting. Så att, absolut. Mm. Och när det gäller lungröntgen så är det en... Alltså, stråldosen är ungefär en 40-del av en datortomografi. Va? Ja. Det kan ge en viss hint om vad vi snackar om. Inte värre än att åka en flygresa, var någon som sa. Nej, inte ens det, tror jag. Men man ska klart för sig också då att det är ju idag så att vi har en pressad sjukvård. Det är orsaken till att man ser de här hemska fallen och folk. Och det är inte acceptabelt. Och då kan man säga, så jag som har gjort lungröntgen, att det går ju väldigt snabbt, så det kanske till och med skulle underlätta sjukvårdens belastning. Hörrni, tack så länge.